Och här sitter vi bara. Låter ställningen göra sitt. Styrningen, dirigerandet av energin. Så som yogan säger att vi kan göra med hjälp av våra fingrar. Tummen mot pekfingret. Mudras. Ett sätt att liksom prata med kroppen energimässigt. Den raka sträckta ryggen. Som öppnar upp för flöde och cirkulation. Att bara vara stilla. Så stilla vi kan. Påverkar också kropp och sinne. Och att andas och bli medveten om din andning. Bli medveten om hur det känns att sitta här. Det är en av de aspekterna av livet som vi öppnar upp oss för när vi tränar yoga. Att bli medvetna. Det går lätt att rusa fram i vardagen och allting bara händer. En efter ett, sak efter sak, timme efter timme. Utan att vi stannar upp och reflekterar eller observerar eller intresserar oss